välkommen till en andakt här i Kumla kyrka. Idag är temat Friheten i Kristus. Jag ska läsa ur Saltaren. Gud håller sina löften, kärleksfull i allt han gör. Herren stöder de som vacklar, han rätar krökta ryggar. Allas ögon är vända mot dig, och du ger dem föda i rätt tid. Du öppnar din hand och stillar allt levandes hunger. Rättfärdig är Herren i alla sina gärningar. Kärleksfull i allt han gör. Herren är nära alla som ropar. Alla som av hjärtat ropar till honom. There.
Jag ska läsa en text ur boken Från hjärta till hjärta. Texten är skriven av Ylva Eggehorn. Jag är rädd för mina sprickor, Herre. Jag önskar att jag kunde ha gett mitt liv en vackrare form. Här är jag, kantstött och repig. Mina övermålningar höll inte. Det är verkligen inte svårt att genomskåda mig. Och så råkar jag sätta på radion och hör Leonard Cohen sjunga There is a crack in everything. That's where the light comes in. Det finns en spricka i allt. Det är där ljuset lyser igenom. Och jag tänker på utflykten vi gjorde till det där skäret ytterst i havet. En av de varmaste sommardagar jag har varit med om. Det var bara en liten klipprygg som reste sig ett par meter ovanför vattenytan. Man kunde gå över ön på några minuter. Men när vi steg i land möttes vi av hundratals kraftfulla stånd av kärleksört som lyfte sina frökorgar mot ljuset. Styvmorsvioler, större än några jag tidigare sett. Och lysande baldersbrå blickade emot oss. Var kom allt det där livet ifrån? Så mot alla odds. Det kom ur sprickorna. Ur den berggrund som frusit sönder i de långa vinternätterna. Bara där kunde mylla bli till. Bara där kunde livet bryta igenom. Klippa, du som brast för mig. Den gamla sången visste inte hur rätt den hade. En helande.
får spe. Jag är fin, för du har skapat mig. Jag är dyrbar, för du älskar mig. Skön är jag i dina ögon, en ädelsten i din hand. Därför kan det kvitta om någon säger att jag är värdelös och dum. In i mitt hjärta viskar du sanningen, att jag är värd mer än guld. Jag är din ögonsten, din hemliga skatt. Du är glad att jag finns till. Jag vill tacka dig så länge jag lever och aldrig glömma vem jag är. Tillsammans läser vi Vår Far. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen.